Rödsäden brinner. Inte i mannaminne har man upplevt något liknande. Spannmål för 270 miljoner i Skåne förlorade. Först den sena våren, sen kom torkan och sen regnet. På Skarhult är man uppgiven. Imorgon ska man elda 120 hektar till. Vi har tappat farmen igen. Ja. Ja, det är ju tröskat, men jag menar det blev ingen skörd på det. Så det gick åt helvete rent. Hur många hektar? Som gick åt helvete här. Mer eller mindre, alltså full skörd har vi inte fått någon vete. Kan vi säga. Och det handlar om många tusen kronor? Det gör det ju. Det är ju mer än 1000 kronor. Det är ju mycket pengar. Så det är inte bra. Nej, alternativet, det finns inte alternativ till att elda nu. Jag skulle leva. Det går inte att köra detta med, man kommer inte i med en plog för det bara stoppar hela tiden. Alltså detta är ju ingen nyhet för oss, det har vi ju visst om vi sen stort sett börjar regna ju, att detta går åt helvete. Så det stadiet har vi liksom kommit över. Alltså hur det ska ju till.